Hej och välkomna! Idag så ska jag ha en kompis Moa här. Hello! Hello! Okay. Och vi ska köra 7-second challenge. Om ni som inte vet vad det är så ska vi ge varandra utmaningar. Och vi har 7 sekunder på oss att klara det. Och jag jobbar inom lite mer stresshanterliga ämnen. Och hon jobbar på stadium, fan. Alltså det kan passa av. Det kan också vara lite stressigt ibland. Nej. Nej, okay. Jag jobbar donken. Jag hanterar stress. Okay. Så att vi ska köra och vi har inte riktigt... Fan, det här blir så här utmaning för mig också. Shit, jag vet inte hur jag hanterar stress egentligen. Alltså. Nej, exakt. Det vet inte jag. Alltså, ibland bryter jag ihop också, men... Första. Imitera en sköldpadda. What the fuck? Hur imiterar man en sköldpadda? Va? Ska man på lätet? Man har lovat på riktigt vänta först. Okej, kan jag få fråga en sak först? Ska man, alltså är det bara så här imitera, alltså om man säger såhär låta kan... eller ska man typ lägga sig ner så här? För så syns man inte i videon. Nej, men du får göra allt. Nej, okej. Brands, vad betyder det? Märken. Ja. Name 5 clothes brands. Okej, det finns ju Levi's, H&M, Diesel, Olle. Okej, men H&M är väl inget klädmärke, det är en butik. Hallå? Okej, jag kör mig. Okej, klar, färdiga. Flätta ditt hår. Oh my god! Oh my god, jag hinner! Jag har gjort en platta. Har gjort en platta? Alltså det är ju typ, alltså det är ju någonting. Ja, det är såhär. Det är inte det bästa, men det är ju platta. Ja, jag tycker fan, hallå, hur många poäng har vi nu då? Det kollar vi sen. Hitta på ett nytt ord. Düsseldorfen. Det är när man är lite småfull men ändå lycklig. Ja, du får poäng. Fan alltså, det där var bra. Ja, lite Düsseldorfen. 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 Du ska säga 3 stycken frukter som börjar på bokstaven L. Lamborghini. Frukter. På L. Banan. Imitera en scen från din favoritmovie. Jack, I will never let you go. Jack. Yeah. Okay. Bye bitch. Sen när du åker ner i vattnet för han är. Du ska skriva ditt namn baklänges. Aum. Klarar du? Ja. Du måste visa det också. Ja, men jag har ju skrivit. Det där var det fulaste Mo jag sett, men du får det bort. Ja, det var ju fortfarande... Din penna är ju sämst. Jag kan väl göra för att din penna inte liksom... Den suger som jag. Ja. Oj, hur mycket suger det då? Tell a story. Det var en pojke, han hette Fredrik, han bodde i en fin vila och han dog på grund av matförgiftning. Ja. Du måste ta slut, jag bara okej, jag ska säga det. Poäng! Nämn 5 stycken skomärken. Gant, skomärken, fan, ja, gud, jag får ju panik, alltså jag är inte stress, fan. Förlora. Alltså jag är jättedålig på att jag stress, märkte jag nu. Ja, det är inte lätt när det är svårt, men skönt när det är hårt. Säg en hel mening på ett annat språk och ge sen översättningen. Hallå, ich heiße Fredrik. Hej, jag heter Fredrik. Ja. Poäng för den. Fan vad grym du är då. Shit, jag tror du ska slå mig i ansiktet. Nämn 5 fördelar med vatten. Man kan dricka det, man kan bada i det, man duschar och det är gott och man behöver det för att överleva. Ja. Var det 5 så här? Ja, det var 5 grejer. Ja. Om du tycker att de var bra. Ja, det var bra. Say your name backwards. Kirderf. Damn bitch, jag trodde inte jag kunde slå snabbt, va? Ja, det är en poäng. Fan, vissa var ju asäng. Okej, nu. Nämn 5 stycken städer och deras huvudstäder. Stockholm, Sverige, Berlin, Tyskland. Fan. You suck, bitch. F-
fan, jag hatar att förlora. Okej, här. Ja, just det, det är min tur. Nämn 3 stycken telefonbolag. Vad fan är ett telefonbolag? Det borde du veta. Jag har typ såhär Telia, ja. 3, jaha. Ja, nu förlorar du, det blir bara 2. Men jag frågade om det var det. Alltså, åh, jag hatar den här jävla fucking kärleken. Ja, jag säger full sentence backwards. Oj. Kirderf. Agg. Nej. Gaj. Haha. Du fick inga poäng. Fuck you. Okej, så om du klarar nu så vinner du. Mm. Okej. Nämn 4 stycken grönsaker på bokstaven. Men det här, där finns ju inte. Så här är ju menat för att man inte ska kunna. Okej, ja, på rotgrönsaker, rotgurka, rotmorgon. En gavan. Hur känns det vara en loser då? I'm not the loser, you're the loser. You suck, bitch. I'm so good. Nej, nej, det var fan allting för denna video. Här är Moas Instagram ifall någon vill följa. Sen kan ni gilla, kommentera, ner, trycka här på förhållande. Trycka här på kommentar till föregående videos. Det här känns bye.